Prêt. För en höger 5 minus och sen 40, vänster 4 iväg själv, 40. Tio. Fem. Fyra. Tre. Två. Ett. Kör. Höger 5 minus 40. Vänster 4 iväg själv 40. Sen höger 4 plus 20. Vänster 4 plus 40. Vänster 6 70. Vänster 6 över krön, 70 ner. Vänster 4 minus, 20. Höger 6 öppnar och nyper, sen 3 plus. Den här öppnar och nyper, sen 3 plus. 40. Höger 5 minus, 20. Halvlång, vänster 6, 60. Vänster 6, 30. Vänster 6 över krön, kinks 100. Vänster 4 plus kommer där fram, plus plus, vänster 4 plus plus över krön, långt krön 40, höger 6 över krön 70, sen vänster 6 50, håll vänster över krön 40, höger 6, krön 50, höger 1 i vägskäl 40. Höger 4 plus 20. Höger 4 plus 10. Vänster 6 över krön 50. Vänster 6. Höger 4 plus, och vänster 6 över krön 50. Vänster 6 över krön 40. Höger 3 minus över krön. 3 minus här. 20. Vänster 3 plus 20. Höger 6 över krön 20. Vänster 5 minus 10. Höger 4 10. Vänster 6 över krön 40, vänster 6 över krön 40, sen vänster 5 50, höger 5 30, vänster 4 plus 30, vänster 6 över krön 10, halvlång, höger 6 20, vänster 6 40, sen höger 2, så de vänster 6, 40, sen höger 2 är 50, vänster 6 nyper 4 plus off camber över krön, off nypa är off camp, 4 plus över krön 7, 30, höger 6 krön, 10, vänster 4 nyper minus, 30, höger 4 plus 60, höger 6 vid bom 30, höger 2 plus halvlång, nyper lite och öppnar, nyper lite och öppnar 20, vänster 6 60, vänster 2 plus 30, vänster 2 plus här framme. Och sen kommer vänster 360. Långt krön 20, vänster 6, höger 4 över krön 70. Sen höger 1 clean vid bom. Det är 70 mellan. Där nere har du sen höger 1 clean, bom i väg själv. Rätt så tight. 40. Vänster 3 plus 40. Vänster 6 över krön 30, sen vänster 3. Och sen vänster 3 och sen höger 2 plus 60. Höger 5 minus över krön. Långt krön 20, höger 2 plus. Men höger 2 plus här nere. Krön 30, höger 4 60. Sen vänster 3 minus 40. Sen vänster 3 minus här 40. Höger 6, 60. Höger 6, 60. Höger 4, nyper sen minus vid hus, 40. Vänster 4 plus, 50. Lång höger 6, 60. Vänster 6, nyper 5 minus över krön, 40. Höger 4, 30. Vänster 6, 70. Höger 6 över krön, 60. Lång höger 6, 60. Vänster 6 vid 30. Höger 4 minus.
Höger 4 minus, 20, vänster 5 minus, över krön här, vänster 5 minus. Höger 6, 60, höger 6, 50, vänster 6, krön 70, vänster 4 plus, krön, vänster 4 plus, har du sen där nere, vänster 4 plus, krön 40, höger 6, över krön 40, höger 4 minus, höger 4 minus, höger 4 minus, 40, vänster 2 plus, vänster 2 plus, nyper 1 i vägkväll, nyper 1. Pass, slag, höger 2, 30, vänster 1. Vänster 1 i vägskäl. Sen höger 4, 70. Sen höger 4, 70. Vänster 6, 40. Vänster 6 igen. Och sen kommer en höger 6. En vänster 6, 40. Vänster 4 plus plus 70. Vänster 4 plus plus 70 här. Höger 6 över krön, 10. Vänster 6. Vänster 6, 150. Flat höger 6 minus 50. Vänster 6 plus upp 100. Höger 6 minus flat här. Och så vänster 6 plus upp 100. Långt krön 100. Vänster 6 plus över krön vid vägskäl 70. Höger 6 plus 50. Höger 6 plus 50. Höger 4 minus vid band 50. Höger 6, höger 4. Ja, bara håll i. Och sen är det band. Bandat. Ja. Höger 4 minus där framme. 50. Sen vänster 4 plus. Sen 100. Höger 6 över krön. 150. Vänster 4 plus. 70. Och sen är det vänster 4 i vägskäl. Vänster 4 vägskäl 60. Vänster 4 30. Höger 4 plus över krön. Krön 40. Vänster 6 70. Krön 70. Lång vänster 6 över krön 40. Höger 5 plus 150. Vad var det för mått? 40 och sen en höger 5 plus 150. Vänster 6, 30, sen vänster 4 minus, lucka. Minus? Ja, 4 minus. Sen vänster 4 minus, lucka 30. Höger 6, 60. Sen vänster 5 plus, 100. Höger 5 plus, 6, 40. Vänster 6 plus, över krön 70. Så höger 5 plus här, och sen vänster 6 plus. Höger 4 minus, vid band, don't, 100. Höger 4 minus vid band, don't 100. Långt krön 60. Vänster 6 över krön 70. Vänster 3 minus i vägskäl 20. Vänster 3 minus i vägskäl här framme. 20, höger 6 60. Krön 40, vänster 6 30, sen höger 3 60. Kommer sen höger 3 här, 60. Höger 6 öppnar och nyper minus 40. Sen kommer en höger 4 plus över krön 60. Vänster 6 30. Höger 6 höger. Höger 6, 50. Håll höger över långt krön. 30, vänster 6. Öppna och nyper minus. 40. Vänster 6, krön 40. Höger 6 över krön 30. Vänster 6 över krön. Krön 70. Höger 6, långt krön 10. Vänster 6 över krön 100. Sen kommer en höger 4 plus 40. 100. Sen håller där nere kommer en höger 4 plus 40. Vänster 6 20 och en höger 4 plus igen. Kommer en höger 4 plus 50. Vänster 4 plus 30. Höger 4 min, höger 6 minus nyper 5. Nyper 5 40. Break pass. 10 höger ett i vägskäl. Ja, du trångt. 70.
Krön 30, höger 340. Så det är 30 och sen höger 340. Sen vänster 3 plus 20. Höger 5, krön 50. Höger 4 plus 20. Vänster 6, 60. Höger 5 över krön 70. Vänster 3 plus 20. Och vänster 3 plus här nere 20. Sen höger 4, 50. Sen höger 4 då. Vänster 6 minus över krön 60. Höger 4 plus 20. Höger 4 minus i vägskäl 70. Höger 4 minus i vägskäl 70. Krön 40, höger 5, 10, vänster 3. Och höger 4 plus i vägskäl. Vänster 3 och höger 4 plus i vägskäl. 50, höger 5 minus. Ett minus på den trean. Höger 5 minus, vänster 6, 20. Höger 6, 30, sen vänster 3. 10, höger 2. 10, höger 2. Höger 2 här. 50. Höger 6, 10. Vänster 5 minus, 30. Höger 6 minus över krön, 50. Vänster 3 plus, 60. Krön, 30. Höger 6 över krön, 40. Höger 3, 20. Vänster 4 plus. Då en höger 3 här uppe. Och sen en vänster 4 plus, 40. Vänster 6, 20. Lång höger 6 över krön. 30, vänster 1 plus i vägskäl. Vänster 1 plus i vägskäl här ner. 60. Sen kommer det pass. En vänster 6 över krön. 20, vänster 3, lucka. Vänster 3, lucka här. 50. Höger 4 plus över 30. Nyper 4. 30. Vänster 4 plus 40. Sen höger 3 10. Vänster 3 40. Höger 6 70. Litet krön vid skylt 50. Höger 6 40. Vänster 6 70. Höger 6 plus 50. Vänster 6 plus 100. Höger 6, 50, vänster 2 med räcke. Framme vid en grushög. Vänster 2 där med räcke ytter. Där har du den. Och sen kommer det 50. Höger 2 plus, nyper lite. 40. Höger 2 plus, nyper lite här, 40. Höger 6, över krön, 30. Vänster 3, över krön, 50. Trea. Vänster 6, 20, höger 2 plus 30. Höger 2 plus 30 är vänster 6 över krön 40. Vänster 6, 50. Höger 4 plus 60. Höger 4 plus här 60. Sen vänster 3, 10, vänster 4 minus. 10, höger 3 minus i vägskäl. Höger 3 minus i vägskäl, 70, mål. Vänster 5 över krön. Åh, fan vad häftigt! Ja, en god sträcka då. Ja, bra kött. Det var kul. Jag är trött.